Usch, vad är det för ljus? Känslan när jag kollar fucking Talang och 11-åriga Margot har bättre kärleksliv än mig. Varför ser jag för jävligt ut i kameran, undrar jag? Hej hörni och välkomna till mig och min kanal. Nu är jag tillbaka här med en video som inte jag har gjort på väldigt lång tid. Jag ska göra en Q&A. Så att jag har bett er ställa frågor på min Instagram. Och det är de frågorna som jag ska svara på idag då. Men det är så här att den här videon är i samarbete med Mad Lady. Så tillsammans med dem så kommer jag att visa upp lite kläder och accessoarer. Min kod Mirabelle20 ger er 20% på Mad Ladies utbud. Och det här är då inklusive rea och allting. Och koden håller till den 18/1. Så ni har några dagar på er. Ni vet mig och alla mina oversized hoodies. Kolla på det här. Det här är i storlek M och den här är så jävla cool. Den har så här grejer på ärmarna och sen bak på ryggen står det så här. Sen har den också en luva och den är beige. Kan det bli bättre? Nej, tror knappast det. Och den är så här filt här inuti. Om ni ser här, det är liksom flis. Sedan är det en likadan hoodie jag visade nyss fast den är kroppad. Och den är kroppad, lite mörkgrön. Vet inte varför den är så jävla ljus på kameran. Den har också lite detaljer här. Även på ryggen. Sådär ja. Till det har jag ett par kostymbrallor. De här är lite för stora för mig, men som tur är så finns det såna här som man kan sätta så. Och ja, de är vida liksom. Tänk den här toppen på en fest. Är inte lite festligt? Nu håller jag dock här för annars ser man lite för mycket enligt mig. Det här är i vilket fall som helst en topp som är i läder eller skinn. Som är så här one shoulder. Och så är den kroppad. Den är väldigt cool. Jag tycker den är asball. Väldigt festlig om man nu skulle vilja dra ut på några roligheter. Sorry att jag håller så här, men jag måste. Nästa grej är en sån här topp. Ifall det skulle vara hortema någon gång. Jag skojar. Men ifall man vill vara lite så här. Alltså den visar jävligt mycket. Man kan ju ha den som BH också. Men jag tänkte typ så här. Om det är något tema någon gång så är det väl bra att ha. Något mer nedklätt typ. Okej, jag insåg nu att den var helt fel. Den ser ut så här bak. Sedan är det en teddytröja som man kan spänna åt om man nu vill att den sitter lite tajtare. Till exempel så här. Så här ser den ut, helt vanlig. Asskön, den har en dragkedja så man kan välja hur långt ner man vill att den ska sitta. Eller långt upp och ja. Har den så här som jag nyss sa. En till oversized hoodie i teddymaterial. Kan leva i de här. Alla dagar om året. Stickat går alltid hem. Så här har vi en beige stickad. Eller ribbad, jag vet inte vad det heter. Tröja. Asskön. Väldigt clean och bara. Men helt färgad beige liksom. Jag har ju det här mycket sättet att det är grått och lila. Nej, röd. Så nu känner jag att det är dags för en ljusblå. Ser ni hur gullig den här är? Alltså, oh my god. Och de är så sköna. Det är så här sammet material på dem. Som hur nice som helst. Alltså, jag älskar. Sen var det lite smyck. Som jag klickar hem. Så först är det ett par örhängen. Som är formade som en lås. Hur jävla coola som helst. Ja, kan man bara ha sitt öre som. Så är det ett halsband med ett lås på. Jag vet inte hur många sådana här jag har gjort sönder. För jag är inte den snällaste mot smycken. Men här har vi ett nytt i alla fall. Och jag älskar de här. De är så jävla coola. Så nu ska jag vara riktigt försiktig med det här. Men nu börjar videon igen. Glöm inte Mirabelle20. Allt länkat i beskrivningen. Kostar det att sätta in spiral eller gå på p-piller? Är det någon som frågar. Och för er som inte visste det har jag spiral. Och det är det man har liksom i livmodern. Sen finns det p-stav som man har det här i armen. Och sen p-piller som man tar liksom som tabletter. Och det är gratis till en viss ålder. Jag vet inte om det är 20 eller 18. Det är något sånt där. Och då får man betala själv. Men så länge man är under det så är det gratis. Och då går man bara till ungdomsmottagningen. Och så här, ja, snackar man ihop sig och bokar tid och sådär. Din största rädsla hos en kille. Det där är ganska lätt för mig. Och det är väl att partnern ska vara otrogen. Alltså killen ska vara otrogen mot mig. För att jag skojar inte när jag säger att det är ovanligt när jag har ett förhållande som avslutar för att någon tappar känslor. Utan de flesta jag hör så är det för att killen var otrogen. Och så är det, alltså det är bara så, tyvärr. Hur går det med grabbarna? Ja, det går åt helvete. Tack som frågar. Jag ska alltid vilja ha det jag aldrig kan få. Så, ja. Det säger sig självt liksom. Och nästa fråga är, hur lång tid tog det för dig att komma över dina ex? Det här är väldigt individuell fråga för mig. För att min första kärlek, då var det han som gjorde slut med mig. Jag var fortfarande förälskad i den här killen då. Och det tog otroligt lång tid för mig att komma över honom. Men att komma över mitt senaste ex, då var det jag som gjorde slut med honom. Så att
jag hade redan börjat den processen innan jag gjorde slut med honom liksom. För att när jag gjorde slut var jag verkligen säker på att det här är rätt grej. Jag har inga känslor kvar, så nu är det över. Det blir en annan grej när jag var den som blev dumpad, förstår ni? Och jag kommer inte ihåg hur lång tid det tog att komma över mitt ex. Men min första kärlek kanske tog typ så här 4 månader eller någonting. 3 kanske, jag vet inte. Alltså jag kommer inte ihåg, jag kommer bara ihåg att det var jobbigt som fan. Det är typ det jag kommer ihåg. Men annars har jag liksom ingen minne liksom hur lång tid. Har du varit med om att folk har till exempel på stan när du har varit ute typ såhär skrikit elaka ord? Puss. Puss på dig med. Och ja, det har jag. Jag har varit med om ganska mycket saker faktiskt. Det är jag och folk som vill mig illa av någon anledning. Jag vet inte varför, för att ja, jag har inte gjort dem någonting. Men de vill mig illa i alla fall. Så ja, det har jag varit med om, vilket är jättetråkigt. Det är det jag får leva med ibland. Har du någon favoritparfym och i så fall vilken? Jag kan fan visa kille och tjej. Jag har en och den är från Hugo Boss. Den heter The Sems, eller fan man uttalar det, jag vet inte. The Sentence, jag vet inte, något sånt. Och den köper jag om igen. Jag är på min tredje nu. Nej, min fjärde är jag på nu. Så jag älskar den verkligen jättemycket. Den luktar så jävla nice. Och sen killparfym har jag en från Ronaldos kollektion. Och den här luktar så jävla gott. Alltså, wow. Säger bara, wow, wow, wow. Den älskar jag. Hur spräckte du din mobil? Ja, men jag kan visa min telefon först. För er som inte har hunnit med i svängarna. Ja, den såg man typ inte. Och jag har en video om jag letar upp den här när min fina mobil spricker. Här. Sekunden efter spricker min telefon. Den ligger på marken. Och så ser ni att vi håller i någonting och det är en byrå. Ja, så det var den videon och sen ramlade hela skiten på min telefon och då sa det bara hejdå med den. Varför tror du folk bryr sig så mycket om vem du börjar gilla? Alltså jag får ju extremt mycket frågor så här om jag ska visa min framtida pojkvän och ändå får någon. Sorry, det var ett samtal som avbröt. Vart fan var jag? Ja just det, varför folk bryr sig. Alltså jag är lika vit som mitt hår. Alltså inte för att jag är fel att vara blek, men jag passar verkligen inte det och jag fattar inte felet. Jag är väldigt försiktig med känslor och sånt. Eftersom att jag har blivit väldigt sårad förut. Så jag vill liksom inte bli det igen. Därför tar jag det väldigt sakta och säkert fram liksom med mina känslor. Men skaffar jag en kille i framtiden så vet jag faktiskt inte om jag kommer visa honom eller inte. Jag vet att jag kommer behöva visa honom någon gång liksom. Men inte kanske så mycket som jag har gjort mig tidigare. För att ja, det har inte slutat upp bra. Tog mina följare. Jag kommer absolut visa honom, tror jag. Om han vill det, alltså, annars kommer jag inte bara, jo. Annars kommer jag ju bara ha det privat, liksom, om han inte vill. Är det svårt att komma in på djurvårdslinjen? Behöver man bra betyg för det? För det som inte vet så går jag naturbruk in i en djurvård. Och nej, man behöver inte bra betyg för det. Jag tror inte ens att min skola har någon meritintag, alltså helt ärligt. Den lägsta meriten, det är det enda som står. Det står så här, meritintag. Den lägsta meriten var 97, tror jag, poäng. Och för att alla är, då behöver man typ 180 eller någonting, 170. Men ja! Man kan komma in på mitt gymnasium hur lätt som helst. Alltså det är verkligen en svår linje. Hur ska ett bra förhållande se ut in i dig? Och ja du! Man ska inte vara överskinnande. För att det är så en jävla vad heter det? Det är så jävla oattraktivt. Jag tycker inte att man ska så här, ha för mycket krav på varandra liksom. Och vara, men du ska göra det där och där, du ska inte göra det där och där. Att man liksom chilla lite. Man låter personen leva livet ändå lite grann liksom. Jag tycker egen tid är viktigt, ja. Men inte att man bara har massa egen tid. Utan att man liksom släpper in sina vänner. Och att man blir vän med deras vänner. Eller vän med pojkvännens vänner och sådär. Och sista grejen är att man har kul tillsammans. Alltså man åker och festar. Man är äventyrliga och liksom, ja. Man är villig att åka runt och liksom ha kul, inte bara sitta hemma hela tiden. Det är mitt drömförhållande kan jag säga. Hur kommer man igång med träningen ordentligt? Och ja du, det undrar jag med. Mitt nyårslöfte var att träna 2 gånger i veckan. Tror ni att det har hänt? Nej. Kommer det hända? Nej. Alltså jag har typ förlorat alla mina nyårslöften igen, så jag fattar inte ens varför jag gör några. För att ja, nu står jag här och har torskat då. 2 veckor efter. Stabilt. Men jag försökte. När jag ska träna då tvingar jag mig till gymmet och bara du ska göra det här. Sen är det över liksom. En timme och sen är det över. Och sen efter, alltså det är den bästa känslan någonsin. Alltså fy fan vad nice där. Så glöm inte min kod Mirabelle20 för 20% på allt. Inklusive rea och allt är länkat i beskrivningen av det jag har visat. I love you so much. Glöm aldrig det. Ha en bra fortsatt söndag. Puss och kram.